Men så vi går in och tar den där och sen så jagar den tills vi skjuter ihjäl den. Så har vi, känner att vi gjorde någon form av sense of accomplishment. Ja, men kul att testa. Mm. The hunt is on. It's on like the donkey kong. Och ingen hänger i luften, vi bara drar ner och tar den sen också. Det där ser ut som att den är inne, varför? Ja, jag tror den är inne, så vi får gå under. In där då. Ja, ja. Det är rätt. Got it. Ja, då drar vi ditåt. Control. Minst ja, de är på taket. På taket på control. Så går vi in då. Ja. Ska vi gå upp? Ja. Okej, en till. Nej, måste finnas en till. Där nere. Inga plats. Några plats. Han skjuter på mig här. Här. Var är ni någonstans? Fan. Jag har ingen aning om att du har gått ner. What the fuck? Jag sa vi går ner då. Det går. Bra. Bra. Fast vad fan, det är inte han. Han är blåad, han är blåad, han är blåad, han är blåad. Men vi tappar. Fick honom. Bra. Jag har fyllt på. Jag tror det kommit in en kille, va? Jag måste, jag plätar, jag har inget. I got nothing. Jag måste ha kommit in mer folk. Jag går upp. Ligger vi till för gill. Niklas, om du vill så kan du köpa låda. Bakom mig. Nej, det var fucking mig. Uppe på headquarters taket landar de på en platta där. Sweet. Snyggt. Var nära. Det var så nära, kan jag säga. Ska vi se, jag går och tar en sån till. Så fortsätter vi jaga. Our team's in the safe zone. Jag bara plockar på mig ammo. Nej, ah, det var meningen. Det var min stand där som inte riktigt gick som planerat. Bounty på headquarters eller något. Var han som precis droppade in kanske där. Kaffe. Där borta droppade in en. Men det var inte han. Är han i spökelsen då? Skjuter vi på? Det kommer garanterat finnas komma killar som vill gå och ta grejer. Ja. Usch. Jag vet inte om det kanske är en liten dålig idé att sticka härifrån just nu. Ja, vi håller oss här. Oj, de skjuter mig. Jag tror det var från där borta. Nej. Men vad fan? Headquarters, eller vad heter den? Living quarters. Ja, ja, jag skulle gissa det också. Alltså. Något av fönstren, vi har inte sett han på. Ja, längst till vänster. Ja, det susar skott här. Ja, tack. Tack, tack. Jag har mer pengar om du vill köpa plätt. Jag har plättpengar, det är lugnt.
Här kom lite plits. Lite. Ska vi gå ta den där jäveln då? Eller är det för mycket folk där på, tror vi? Det är, vi vet ju att vi kommer att passera snipern som har skjutit dig redan. Jag får bakom. Ja, uppe. Bakom Petter, bakom! Bante, nej! Han sprängde i trappen. Ja. Jag skjuter nu från kullen liksom. Han är på 19 meter. Jag måste plata. Jag blir one-shotad. Stora, andra lilla taket. Hjälp mig! Nej! Jag får ju aldrig vara med! Pass på. Backa Linus, backa. Ja. Han är på det lilla. Han står själv med ett jävla blått hittevapen. Ja, vi vet. Fick två av dem där. Den är där, ja. Vet du. En kille. Ja. Nej, det var visen. Han är under. Ja. Så ja. Okej. Jag vill upp och ta mina grejer. Vapen och grejer. Ja. Då kommer man upp. Visst kan man göra. Här var man stuff. Ja. Bra gjort. Det var lite... Alltså den här bössan gör så jävla mycket skada. Jag sköt rätt igenom dem. Vilken är det? Vilken är det? Judge Dredd bössan. Det var fängelsetaket va? De är där inne. Vad fan? Jag kan inte markera. Living quarters? Ja. Jag ser dem picka in. De springer förbi där fönstret. Ja, det är de som har... Han har snipat mig flera gånger, jag vill inte. Nej, jag fattar. Bystation är gratis. Ja. Jag hoppar ner och köper plates och ammo. Bra. Och self-res, va? Self-res. Just det, self-res. Och jag köper armor. Har du handlat, Linus? Jag har köpt en cluster strike. Jag har armor. Jag har ingen ammo. Jag hade 0 kronor kvar. Så vi har living quarters, vi har nere på köket, Nova 6 factory och fängelset. Mm. Frågan är för att vi kan väl vänta här till nästa rotation. Okej, okay. Platebox här bakom er då. Snyggt. Vad fasen är, var är kriget någonstans? Jag har inte sett. Allt verkar vara där nere liksom. Nu skjuter de uppe från headquarters. Bottenvåning prison. Satt den i huvudet på en namnlösa. Nice. Downad bottom prison. Där borta. Han kommer dö. Jag droppar in bakom. Kom inte på taket. Två stycken. Team web. Ska vi ut och rotera längs med muren eller vad? Ja, det gör vi. Så vi, ja, jag laddar om taket på. Hej, missar honom. Där är vi, jag pingar honom.
Han hoppade på en headquarters. Hur ligger det till cluster strike till sen när vi behöver? Om vi behöver. Det är tre lag till bara. Fem lag till, förlåt mig. Fyra lag. Ja, men vad fan är det? De kommer bara sitta och hålla living quarters. Tror jag med. Och då vet vi vilket fönster han är. Det är bättre att vänta in rotationen där de behöver gå ut. Och så bombar vi dem och så skjuter dem. Det låter perfekt. Plan. Fast det är fyra lag. Alla lagen kan inte vara där inne. Nej, det är tre lag. Ja, just det. Bottenvåningen living. Ja. Till vänster. Ett selfie-gun som står uppe och skjuter längs med muren mot oss. Nej. Aj då. Vi ser vad cirkeln tar. Gå i vår riktning nu då, för fan. Ge oss lite vind. Nej. Ja, oh, men... Vi går nerför, vi går nerför. Ja, vi går nerför. Någon köpte in. Ja, skjuter nuggen, skjuter nuggen. Självklart. Sitter ju där nere, två stycken, två stycken. Väldigt bra. Nej, bakom mig också, bakom mig också. Nej, jag hann inte! Jag måste ju dö. Nej! Kan inte vara sista. Så nära. Så hade jag bara en jävla kist-sniper. Vad är det med mina kills? Jag måste byta vapen. För det är vapnen jag hänger på. Mm. Mm. Och musiken blir dålig.